pyssla igen. Hej. Hej, det är Hulda här, min dotter, och så är det Anna som är på Hjärtbibliotek. Och vi vill ha, ni ska få lite pyssel med er hem nu på påsket, och då kan ni göra det. Kolla på detta om ni vet vad man ska göra. Och nu ska vi göra en mask, eller hur? Och då kan man göra lite olika sätt. Man kan antingen rita hur man vill ha det och sen klippa ut det. Eller så kan man bara klippa direkt som Hulda. Vi får se. Jag börjar nu rita. Jag börjar nog klippa. Ja, så får vi se hur det blir. Så då ritar man... Och så kan man också... Man gör den hur den ska se ut, liksom, hur stor den ska vara. Ja, och man kan också göra så här att man kan rita inuti. Men rita inuti, ja precis. Det kan man göra. Nu ska vi se här. Och vi tänkte rita och se våra masker istället. Ja. Vi ska se. Jag tänkte göra... Jag vet inte, jag har aldrig gjort en sån här mask innan riktigt, så vi får se. Jag tänkte att man måste ha någon ögon, va? Ja, och det är jag som kom på det här. Ja, det var Hulla som kom på det här. Och då har jag ritat, jag tänkte att det ska vara en kanin eller hare. Och inte jag har faktiskt gjort på förskolan. Massa såna här. Ja, massa såna här, ja. Det är ett maskar. Det kanske är fler som är ute på förskolan. Eller så blir det första gången de gör en mask här nu. Men det är det som är roligt med maskor, att man kan ju alltid göra fler. Nya djur eller nya figurer. Så kan man leka med det. Det är näsan och immunen. Och här är en mask. Kolla, jag... Nu tycker alla sakerna far omkring här. Jag är lite så. Nu ska vi se här. Och nu... Kolla på min. Du, ska du visa? Så, och här har jag börjat med någon typ av hare. Och det som är, man kan tänka på när man pysslar också, är att man kan använda liksom det som man har över från ett annat pyssel. Så det är det här en katt? Eller? Ja, det tror jag det. Katt! Det är en kanin! Är det en kanin? Ja. Man kan också köra ett hål med saxen. Det kan man. Saxa är bra när man pysslar. Man kan... Så nu får jag kolla på dig om den passar. Ser du någonting? Ja. Eller lite större kanske till och med. Ja, för det är ju vuxen. Ja, i och för sig var vuxen, men det ser ut så jag tänkte att du kunde ha den också. Så. Den här kan inte komma in. Mamma, kan du hjälpa mig? Ja. Där. Ska du använda limpistol eller vad tycker du? Nej, det tänkte jag inte. Det behövs inte riktigt. Men jag tänkte man skulle binda fast den här bandet. Genom att göra små hål och så sticker man in liksom själva... Och min är typ en den passar. Eller jag gjorde den här. Kanske, ska jag bara göra hålet så kanske du kan göra slutet. Nej, på... Nej, nej, du kan göra det. Tyckte du var svårt att göra sånt litet hål kanske? Ja. Ibland är det ju trevligt att pyssla med varandra också. Har ni sett det första klippet? Det här är andra, vi har gjort en om öron också. Ni får se det annars också. Ska vi se, ser du någonting? Ja, men det blir perfekt. Jag tittar lite. Är det dina ögon perfekt vid dina ögon? Faktiskt, ska du kolla där mot, hey. Mot alla som ser. Som gillar pyssel. Ska vi se här, ser du ut där? Ja. Ser jag, är det mina ögon? Ja. Så. Och jag tänkte faktiskt göra öron också här. För att jag duckar i öron. Ja. Jag tänker rita inte. Ja, man kan rita för det lite extra fint. Och nu använder jag de som vi använde på förra pysslet. Det pappret vi hade där. Så att man kan liksom använda allt papper. Vi kan slisa lite. Kolla. Där, såna kaniner. Har Hulla gjort när vi gjorde det innan. Ja. Så. Och nu blir det en mask som man kanske... kan leka med hemma. Ja, men ska jag ta gul inåt det? Om du vill. Vill du ha... Jag kan göra en gul kanin kanske. Eller, vad menar du? Ja, eller du? Jag ser du på mig. Jag ser gul. Det kan vara att vi inte har det. Så du kan kanske ta någon annan färg. Ska jag springa bort eller? Nej, jag tycker du ska ta någon som finns där. Jag tänker oj, jag sätter den på fel håll. Jag kanske tar en fläckig. Ja, det tror jag blir jättebra. Så. Och här är den.
Och vi har några kaniner. Har vi inte kaniner, vår grannar har kaniner. Mm. Nu ska vi se. Då gör vi ett hål här. Jag börjar på min, så jag ska få i ett band här. Så man kan sätta den runt ansiktet. Så... Kolla på min fläcke. Mm. Ja, jättefläckig och fin. Ska vi se, du har sådana här som är lite elastiska, gummiband. Mm. Mm-mm. Man behöver det. Och så kan man också göra så här. Ta saxen och gör ett litet hål här. Ja. Och så ska man sticka fram det. Ja, du får lite försiktig. Men det går va? Det går inte bra. Det går inte så bra. Nej, det är sånt man kan få vuxen hjälpa till med. Ja, för det är lite hårt så att, ja, att sticka ner. Och så har man snöret i hålet. Mm, det kan du. Åh, jag är så rädd att den går sönder. Man får vara försiktig. Man kan ta en nål också om man vill. Alltså om man har det hemma. Nu så gick det här bra. Och så kan man göra så här. Ska du testa med den här gummanet? Mm. Gör vi samma sak. Ser du att jag har stuckit in den i hålet? Ja, men, och så kan man knyta. Ja, ska du sätta det? Ja, men här kan jag inte få in den. Jag tror du klarar det. Men den andra är typ sån där. Mm, testa det. Nej, det går lite bättre. Och så gör jag två... Kan du knyta? Jag kan knyta. Men ska jag knyta första? Ja, och så den här och kan inte få ut sig. Kan jag ta lite mer hål innan? Jag tror faktiskt den går. Jag tycker du ser hål ut där. Nu ser det bra. Okej. Okay. Där. Har du fått in den? Ja, jag har fått in den. Då ska man bara knyta. Ja, så kan man testa den om man vill. Mm. Så blir det kanske en liten... Ja, och... Jag vet, i för sig, nu är det här... Katt, är det en påskkatt då? Det, vet du vad? Det kan ju vara en sån katt som flyger till, med häxor till Blåkulla. Har inte häxor ofta katter? Känner du till det? I sagorna? Ja. Men det här är ingen katt. Är det ingen katt? Jag trodde du sa det innan. Nähä. Var det en kanina? Ja. Ja, så det passar ju bra till påsken också. Kaniner och katter, eller någonting annat. Man kan göra en häxa också om man vill. Ja, man kan göra vad som helst. Man kan göra vad som helst. Det är det som är så bra med papper och lite gumma. Så och, kan man göra och det här är det sista. Imorgon kommer det sitt granna. Mm. Då säger vi tack för den här pysselstunden och pyssla på. Ja. Ja, hej då. Hej då.